Ja, Mattias, seger med 5-3 mot Helsingfors. Vad tyckte du om matchen? Ja, det var väl ingen jättematch från vår sida, tycker jag. Vi gjorde mål i powerplay och det är jätteviktigt, men jag tycker vi måste upp i det 5-mot-5-spelet betydligt. Kände ni någon lite kniven på strupen nu att ni måste vinna 3 raka för att nå slutspelet, eller hur viktigt är det här? Ja, det är jätteviktigt. Det är klart vi vill till vidare till slutspel, och vi måste göra allt för att vinna alla matcher här som är kvar, och det var en bra början där. Ni har varit lite på lite utlandsturné, om du kan berätta lite hur ni har haft det. Ja, det har varit bra väder. Synd att vi har fått för lite poäng med oss hem. Jag tycker att spela stundtals var att spela väldigt bra. Vi har tappat lite grann i vissa moment och som vi måste bli bättre på innan serien startar. Vilka moment? Nej, vi måste bli snabbare ur egen zon, mycket säkrare, inte ställa varandra i svåra situationer och sånt. Och sen måste vi fortsätta jobba på vårt anfallsspel, där vi vårt signum. Men ändå, vi ska titta på dagens match. Det här är ändå ett powerplay, att målen ramlar in. Det här måste vara en av de viktigaste grejerna att få ihop innan serien startar. Absolut, det är jätteviktigt. Men samtidigt ska man ju få utvisningar också. Och då behövs det fart på skridskorna som vi stundtals hade idag. Man kan nog begära lite till. Ni har en hel del nyförvärv i lagen. Hur tycker du om man kommit in i laget nu? Jag tyckte det ser bra ut. Får vi bara ihop det här lilla sista så kan det här bli riktigt bra. Och själv då, hur känns det nu då? Har en hel lång säsong framför er, vältränad och allting, bitarna faller på plats? Ja, jag tycker det har känts bättre och bättre här de sista matcherna, och ser verkligen fram emot den här säsongen, och det ska bli väldigt skoj.